Nu passar honom när han kommer i de lägen dessutom. Han får fritt för vänsterdagen där, för då kan han smälla i trät igen kanske. Ja, det gör ingenting. Nej, i och för sig inte, men han kan lika gärna gå in på insidan. Limpar sätter fart. Bra! Ja! Har ni sett? Det är 1-0! Vilket skott! Anders Limpar gör mål för Sverige! Ja, den satt han skulle den nu. 38 minuten gör Sverige 1-0. Eller 0-1. Har du sett vilken kanon? Ja, men det är rätt. Han har försökt ett par gånger tidigare och varit lite utanför målramen. Men den här gången sitter den exakt upp i... Jag vet inte om målvakten ens är på det. Hej George Graham! Titta på det här nu. Så här går det till. Pang i bygget. Va? Ja, det här är ett underbart mål. Det är hans fem. Det är Ben Shimon. Har gjort. Oh! Där är 1-1. Oj, oj, oj. Är det Tal Banin? Är det det? Nummer 7. Nummer 7, ja. Ja, 1-1. Det var också ett härligt skott. Tal Banin. Ja, det var ju inte oväntat i och för sig att det var han som satte dit den. För att han har en orörd slägga i den här vänsterfot. I den 42:a minuten gör Tal Banin sitt mål. Det är hans fjärde landslagsmål. Sitt andra för den här säsongen. Och där får han träff. Inte mycket att göra. Nej. Rent här. Och så Limpar. Två gubbar, ska vi klara av det? 1-2, där är de borta på 2. Så är det in i straffområdet. Och så blir det ingen straff. Och så är det Thern. Och så är det Ingesson. Och så ett offside väl? Nej, inte blåst. Och så är det bra chans. Och så är det Martin Dahlin utanför. Nej, den är mål! Den går in! Är det inte offside heller? Nej, Martin Dahlin. Gör 2-1 för Sverige. Tack Martin! Ja, härligt inlägg från Limpar på andra stolpen. Han måste ha sett honom där, att han kom i full speed på bortre stolp. 13:e minuten av den andra halvleken gör Martin Dahlin alltså mål igen. Och det är Limpars förarbete. Dahlins 10:e mål. Han gjorde nickmål också mot Bulgarien. Minns ni det? Hans senaste landslagsmål. Här gör han sitt 10:e. Den 4:e för den här säsongen. Dahlin. Samspel med Jung. Den här går in. Ja, det går den! Oj, det är mål! Oj, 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 oj. Det är härligt mål och det är väl Claes Ingesson, va? Ja visst, Claes Ingesson gör mål i sin 30:e A-landskamp. En kille som debuterar med att göra 2 mål i sin landskampsdebut på Eiravallen. Den sista maj 85 och här får han göra mål igen. Vad härligt! Vilket spel är innan målet. Bollen går som ett på snöre, säkert en 10 passningar. Och så helt ren med bortre stolpen. Det kan inte göras bättre. Nej, inte ren, det var Ingesson. Nej, ja.